börja med min högra sida, det vill säga er vänstra sida. Om ni tittar till er vänstra kompis här, så delar vi upp lite grann här på mitten och så kan vi konstatera att min vänstra sida må vara lite svagare man grantmässigt kanske. Men jag tror att ni har min röst. Vi börjar med min högra. Är ni redo? Ni är fler, men ni har små, små röster. I det här fallet så är det faktiskt så att de fyra elefanterna är fler. Vi ska se en gång till. Fy fan vad bäst i världen. Det var ju synd att det var typ tre som fattade det. Resten av er som inte kan texten, jag fattar det är svårt. Det är alla sådana bokstäver och skit med. Jag är superkrångligt med de där själv. Jag tycker de är svåra. Mycket av mina texter består av. Men vi gör så att jag säger attention och ni andra för ett jävla oväsen. Förlåt, ett jävla oväsen. Jag var kanske otydlig där. Attention! Bättre oväsen. Fortfarande väcker vi inte ens någon som ligger och sover i tält fortfarande. Och då pratar jag alltså om militärerna här som ligger i bivack. Attention! Lean to the distance. Oh,
be om ursäkt om några här uppfattade säkert att jag kallade er för får. Det var inte meningen. Det är fantastiska människor, det var det jag var ute efter ordet. Inte för att det är något fel på får? Nej, nej. Tycker Thomas. Vi säger inget mer om det. Han har fått höra lite om hans sexuella preferenser. Men det är fint.